Hej där, Anna Haag. Och Emil Jönsson här från ett kylslaget New York. Ja, och vi skulle vilja önska dig ett stort grattis på din födelsedag. Ja, verkligen. Och så här efter skitsäsongen så är det skönt att åka iväg någonstans i ett annat land. Men då hade det varit skönt att ha haft ett lite varmare ställe att vara på nu. Hoppas du har en trevlig kväll i alla fall. Ja, återigen stort grattis från oss. Hej då. Hej då.